Ja, det är nu 4 dagar sedan regeringen avgick och favoritordet för dagen skulle väl vara kris. Många undrar säkert vad som hänt egentligen. Ja, fast det finns en del som säger att vi inte har någon kris alls. En del hävdar att det är en ekonomisk kris, andra säger att den är politisk. Och så finns det några som tycker att vi egentligen har alla sorters kriser på en gång. Jag vill väl inte kunna lösa den här krisen ikväll, men vi hoppas kunna ge en del förklaringar och orsaker och kanske en del goda tips till en framtida regering. Och programmet som ni ska titta på, det heter Aktuellt special, den svenska krisen, nu ikväll 21.45.